så halvhalter och så känner att du kan vara mjuk också i handen. Ja. Så kommer du fram i galopp. Krångla inte till det nu, utan bara mjuk. Ja. Och så har ben och så känner att du kan korta galoppen. Och dra mera på yttertygen. Så yttertygen. Och den du ska plocka på och ta med hela tiden. Så ja, och så ben. Där ja. Mera yttertygel ändå. Så du kan lätta lite på inner. Och saktar av. Yttertygel, ytter. Måste kunna räta ut henne så att du inte drar för mycket innertygen. Så byter du varv. Sen att du plockar hela tiden nu. Så plocka och så jobba henne. Så ja. Så tänk på att du inte ställer för mycket. Ja. Så kommer du fram i galopp. Sen att du plockar, att du tänker framåt. Sådär. Så ja. Så yttertygen emot dig. Innerskänken som trycker ut baken lite. Och yttertygel, ytterhanden mot dig. Ja. Gör det. Där ja. Ben. Så där. Så saktar av.